shall break apart. Think we were right, but we did it wrong. Ever since you left me, I just can't go on. No, I can't even breathe the next today, 'cause everything reminds me of yesterday. Empty room. I kvällens sista dans som blev Rumba. Tackar. Bra jobbat. Jag säger som en Jeppe, det är välkommen in i spelet. Då ska vi se, Mia. Vad tycker du? Mm, nu har vi ju sett Mojes ersättare och vi i juryn vill först och främst säga till Moje att vi skickar våra varma hälsningar, massor med kramar och hoppas få se honom i studio snart. Men jag måste ju säga det, Niklas, du har gjort ett enormt jobb på 4 dagar. Sätter du i hela koreografin, alltså det är ju alldeles galet bra jobbat. Så vi ser fram emot när du får mer tid på dig, så det kommer in karaktären och tekniken i dansen också. Ja.